kära tittare. Hoppas ni har det bra. Vart befinner du dig nu, Ida? Jag är i Portugal. Jaha, och vad gör du där? Jag ska göra nya träningsskolor. Och i bakgrunden ser vi dina kompisar. Det stämmer. Vad gör de nu då? Vad kör de nu? Slaggympa. Slaggympa? Då tycker jag vi går neråt. Mm, det gör vi. Ida, nu är du mitt i slaggympa. Ja, det stämmer. Ja, vad är det som är så bra med slaggympa? Man blir piggare. Ja. Och man blir gladare. Är slag i bra musik? Ja, det är det. Det verkar vara ett väldigt drag här, va? Ja, det är det. Är det här det bästa som finns? Det bästa. Vad ska man tänka på den här övningen, Ida? Ja, det är lite mer ryggen och benen. Ida, hur länge pågår sånt här pass då? 45 minuter. Just wanna dance, want a simple romance, nothing more, nothing less from you. Ja, alltså det finns inga ord för det här. Alltså jag fattar inte hur bra jag är. På skala 1 till 10. Så jag njuter verkligen av det här.